Hey everybody! We are back! Bitches! Nu är det ju en ganska lång stund sedan sist vi har videobloggat. Vi videobloggade när vi var i Paris. Vi har sedan den gång valt att ha en liten sommerferie från YouTube-kanalen vår. Vi har haft en paus nu, men ellers så har vi kommit ut med YouTube-video hver onsdag. Och det ska vi fortsätta med att göra. Men kan du fortælle lite om vad vi har gjort siden sist? Kanske vi ska välja en annan dag än onsdag. Kanske en annan dag än onsdag. Vi får se. Kanske kommer överraskningsvideor, vi får se. Ja. Men sitter vi här och planlägger med det. Mens det blir film. Ja. Jo, men vi kan fortælle lite om vad vi har gjort siden sist. Jag har siden det haft min första DJ gig. Ja, jobbet massa som DJ. Jag jobbar massa som DJ. Joakim har ändå inte sett mig vara DJ. Nej. Jag var en gång på angst när jag kom för sent när du spelade DJ. Jo, jag såg dig i Nasje sitt Ja, men herregud, då gjorde jag ju en sång för dig att Men hon var flink, hon klädde DJ-broret. Och så efter det så drog jag till Harstad. Mhm. Du har varit i Spanien. Du har varit i Ibiza. Har du varit någon annanstans? Jag har varit i Spanien, i Ibiza, Barcelona. Barcelona. Nej, det var lite fel. Där hade jag varit. Har jag bara varit i Spanien och Ibiza? Spanien och Ibiza. Paris, men där videobloggade vi om. Har jag bara varit i städerna alltså? Jag har varit flera städer. Jag har varit i Spanien, Oliva Nova, Tyrkia, Akbuk, Frankrike, Cannes och Italien, Venezia. Med faktiskt en fyr jag så vitt kände, men som jag blev ganska gott känd med på turen. Och det var väldigt kul. Det irriterar mig väldigt att jag inte bara har bara varit i två städer, men jag känner att det stämmer. Har jag bara varit i Spanien och Ibiza? Jag tror det. Och ellers så har farget håret någon gång. Hon har farget håret, hon har blond, hon har grått, hon har svart, alltså kort, långt. Vad är det du inte har haft på håret, tänker jag? Allt. Nej, alltså är allt. Jag tror ja, men från de gånger vi har videobloggat så är det nästan varje videoblogg så har Sofia en ny frisyr. Jag tror faktiskt det. Och Jette som också har det. Ingen lägger märke till det. Han pussar upp hemma eller pussar upp gången. Pussar upp gången, ja. Och så har fått bägge emoji. Emoji, ja. Fått klamydia. Fått klamydia. Nej då. Eller så har jag varit på ett par olika dejter med olika. Vem har du varit på dejt med? det är vi åt. Nej, olika folk. Ja, ja. Nej, det har inte varit så intressant. Det har inte varit så väldigt många, men det har varit någon, of course. Och det har det varit här så. Lite dating, of course. Det är sommar, alltså det är koseligt att ha lite sommarflörting. Och vi har jo en ting vi har gjort samman, det är upplevt tjejdagar samman. Ja, yeah, vi gick ju paraden och det var väldigt väldigt koselig. Jag gråt, yeah. Men det var för att det var så fint att se alla som stod på kanten och var så glada. Och så var det fint att se Joakim så glad, och vännen vårs Henrik Kristiansen var så glad. Ja, och så en ting jag måste säga är att det är väldigt gøy. Sweatshop-serien har fått någon 100 000 visningar på Aftenposten och totalt på sån Facebook visningar Action Culture delte serien så har fått 2 miljoner visningar. Så det är gøy. Det är väldigt bra. Ja. Yeah. Vad tänker du bakåt nu? No, vad tänker jag på sex då? Det. Nej. Ja, det känns bra. Nej. Jag tänker på att vi ska ha en quiz nå. Nästa vecka. Vi kommer ut nästa vecka. Då ska vi quizza varandra i frågor om oss själva som vi kanske vet och kanske inte vet. Och jag tror det blir ganska morsomt. Jag har ju klart någon frågor till Sofia och hon har också lagt någon frågor till mig. Så stay tuned nästa vecka. Vi har samlat er massa och välkommen tillbaka. Yay! Yay, du har också du vågat. Ja. Yay. Okej, men du ska vi ta med hur ska vi göra sån här? Hey girl. Ja, okej, gör det. 1, 2, 3. Hey girl. Ja. Att du inte kör mot kamera. Okej. Eller vad annat du också önskar att det här. Ja, men den har vi aldrig gjort på videoblogg. Vi har ju Vi har det. Och videoblogg. Videoblogg. Var det? Hey you over there, let's take some shots. Tequila. Alltså, det tror jag aldrig du har sagt. Jo. Nej, det där hey you over there, let's take some shots. Jo. Ja. Oh. Okej. Okay. Hey girl. Hey girl. Nej. Okej då. Tack för oss. Bye bye, loves. Ha det. Ha det.